Välkommen till Falu koppargruva. Det här är en av de viktigaste platserna när det gäller brytning och gruvverksamhet i Sveriges historia. Här har man brutit mycket och under väldigt lång tid. Det här var en plats som faktiskt producerade 2/3 av världens totala produktion av koppar under 1600-talet. Det råder lite olika uppfattningar om hur gammalt det här egentligen är eller hur länge man har hållit på att bryta här. Det tidigaste skriftliga belägget man har är daterat till 1288. Sen så utvecklades det mer och mer fram till 1500-talet och det verkligen började växa och 1600-talet när det blev den storhetstiden för Falu koppargruva. 1992 slutade man bryta på den här platsen. Och det som redan hade börjat tidigare men som då varit mycket mer, det är ju att man ägnar sig väldigt mycket åt besöksverksamhet och turism. Många kommer hit och går ner i en besöksgruva och tittar på vad som finns kvar här. Och 2001, då blev platsen faktiskt utsedd till ett UNESCO-världsarv. 30 miljoner ton tog man ut här totalt sett under hela verksamhetstiden. Och av det var ju alltså 400 000 ton just koppar som det är mest känt för. Men man har ju plockat ut mycket annat härifrån. Guld, silver, zink, bly. Och det man har tagit ut mest egentligen från det här berget är just svavel. I den här miljön arbetade ju då människor som var nere i gruvverksamheten. Som mest så brukar man räkna med att det var runt 800 personer som var nere här. Miljön som är här nere, den är ju väldigt mycket skapad av människors hårda arbete och slit. Går man ner i en modern gruva idag, då kommer det ju se väldigt annorlunda ut. Det är ju som att komma ner i en underjordisk stad. Och där kan det ju finnas vägar och det kan finnas andra typer av bekvämlighetsinrättningar på stort djup under markytan. Nu är vi alltså en bit ovanför gruvan, lite högre upp. Här hittar vi mycket av det vatten då som har letts ner till gruvan för att man ska kunna använda vattenkraft till alla de olika, som man säger, spel som byggdes upp för att driva pumpar och hissar och annat då som fanns i en sån här verksamhet. Men det var egentligen som gör att en stad växer fram som den har gjort här, och det var ju faktiskt att man hittade den här naturresursen, att man hade den här malmen som fanns i berget och som man började bryta. På det sättet kan man ju säga att den här staden, Falun, då har växt fram som ett resultat av den här naturresursen. Egentligen kan man säga att den har ju växt fram som ett resultat av en geologisk bildning som skapades för upp mot 1,9 miljarder år sedan.